Ja, ut och lägger breven nu och täcka upp. Jag är inne nu. Jaha. Så sparar vi tid. Ja. Då ligger vi kvar ute och täcker. 20 000! Vi har preppat för 700 000, vi får 20. Kan du vänta tills de kommer? Det vore så jävla kul. Jo, för fan, vi väntar. Har vi en till PKM uppe? Ta det lugnt, råna inte den sista, lugna dig. Du rånar den sista när hon kommer. Säg till när. Jajamän. Ser du, kom så sitter det en raket där på taket. Åh, oh, hur fan, vad ett lock. Jag hör fortfarande ingen seri. Ja, fan, jag kan lägga mig. Jag ska bara flytta min ghetto i utan, så ingen skjuter mig. Ska vi stänga av helikoptern och ge lite mer skönt? Jaha, gör det. Stäng av helikoptern. Vad var det där för bil? Nej, det var jag. Du, det där måste du varna innan. Ja. Det kan få ett par hundra kulor i. Jag varnade för det för länge sedan. Ja, okej, okay, jag hörde det där. Vi nu tar en PKM och lägger dig. Parkera bilen på någon fin ställe också. Nej, jag parkerade den. Jag flyttade bara på den. Det var jag som satt i helikoptern först. Ja, är det skjutskad direkt när jag kommer, eller? Ska vi säga att vi har beslagtagit banken och säga att ni får försöka komma tillbaka sen? Kan landa helikoptern uppe på? Hur många är det som ligger och väntar då? Tänk på att de kan komma bakifrån också. Det har vi ingen aning om. Är det en helikopter? Det låter som att de kommer med helikopter. I så fall är det illa till, så vi kan inte skjuta ur vår helikopter. Du, M107an kan panga ner vad fan som helst. Jo, det kan man. Men om vi sitter i helikoptern, då kan man skjuta ner oss. Nu var det ett oroväckande lugnt. Ja, nästa. Jag måste gå AFK 2 sekunder. Vänta. Taskig timing. Ja, jag vill fan råna igen alltså. Men gå och råna igen. Det finns lite kvar. Godon. Här kommer han. Satan. Fick han en till? Han kom inte långt. Han drog ett fort nu. Jag vill ha ett nytt mag.
Kom de allihopa då och då? Vi kollar bakom dig, han kom förbi er första. Han missade dig, men vadå? 5 meter, 1 meter. Nu är helikoptern mot. Fan, hur kan... Så missade jag det där att jag skulle måste springa ifrån. Jaja, då sticker... Råna sista bank. Eller så jävla bra mål. Har du gjort det? Har du gjort det? Ja. Var det sista eller? Fan kom vi undan med 60 000 liksom ingenting. Alltså bara ditt vapen kostar 90, killen som håller in på EKV. Raketgeväret vet ni vad. Okej, nu sticker vi och tar ett assassin. Du, vi måste hämta ryggen på taget. Nu tar vi ett kärn för att explodera. Hålla, hur kom han? Hur kom han? Han sprang. Okej, nu tar vi Assassin's mission, så att de får lite chans på sig att hinna åka ut. Här kommer sista. Ja, han är ute. Han siktar mot oss. Han skjuter. Han skjuter. Han har fallit raketgivär tror jag. Eller vänta, nej, kanske han inte har. I helikoptern? Japp! Varför gjorde du det? Ta hans bil, skitsamma. Nej, ta inte hans bil vet jag. Jag behöver hjälp, jag har skjutit min ben. Nej, så att jag kan gå. Nej, jag kan inte alls. Du missar! Vart är han? Fan, är det någon som har någon medikit eller något? Hela problemet med machine guns och rocket launchers. Men Kim, har du sabbat? Har du rätt ägget med? Nej, jag har inte det. vi måste ta tillbaks, vad heter det, macken. Vi måste skynda oss och... Vart är macken? Fram här till vänster. Fram ryggen. Nej, medikit. Ja, då springer medikit. Vi springer vänta. Fan, skjuter med benen, jag kan inte röra av mig. Jag hänger på och det går att täcka vägen när jag får med snaj. Kim, när vi har lyckats komma fram till macken, då fixar vi det perket, så sticker vi tillbaka och fixar helikopp. Och så sticker vi hämta en fantastisk... Vi har 2 stycken med fina RPG, vad heter det? Automatvapen. Vi väntar. Den andra killen, vilken är det? Roger kanske? Du får gå in och köpa. Skaffa medpacket. Ska jag gå in och köpa? Jag ska inte ligga på honom, då skjuter jag. Jag vet inte vilket... Ja, jag ska gå in här. Vart är vår kille med AK? Här kommer han då. Jag ligger här och tackar nu. Är det någon som kan skaffa medpack eller? Du är med AK, du får gå in. Du är med PSO'n. Hitta ett fint träd, de skyddar bra. Det bara smäller där borta. Oh my god, vad den smäller. Jäkla fire, har du stina bössan med dig? Skoja in. Har du en helikopter? Jag har en helikopter. Fri eldgivning på helikoptern. Jajamän. Var är då? Är förbi det? Typ. Ja, han kom ut utanför vatten. Kommer bil också? Är det dubbelt? Kommer bil?